Då ska jag lösa den här ekvationen. Här så har jag X på båda sidor av likhetstecknet. Och det jag gör här är att jag tittar vilken sida har det största Xet. Så jag tänker mig en tallinje så här. Och så sen har jag 0 här och någonstans så har jag femman Och någonstans så har jag trean på den här tallinjen. Och vad är då längre till höger på en tallinje? 5 eller 3, ja det är femman. Så det där är större än det där. Så det jag gör då är att jag tar och flyttar över alla x från högersidan till vänstersidan. Så jag tar minus 3x här. Minus 3x där. 5x minus 3x det är 2 stycken x plus 2 är lika med 10. Och sen så vill jag ta bort 2 här. Så då får jag ta minus 2. Då får jag att 2x är lika med 8. Och sen får jag ta och dela med 2. Dela med 2 på den sidan. Då tar de ut varandra. Och x är lika med 4 blir kvar.